Då undrar vi förstås hur Micke Lustig mår inför ytterligare ett mästerskap. Nej, känslan är bra och kroppen är bra, så att känslan är fin. Ändå en framgångsrik säsong för Celtic? Nej, det kan man inte påstå. Klart vi vann ligan. Ja, och då ska ni kanske göra det. Ja. Ja, men precis. Men skulle vi inte vinna ligan så hade det varit fiasko. Sen, ja, vi vann ingen cup och gjorde dåligt i Europa. Så att, det har varit en ganska tuff säsong där borta faktiskt. Har ni varit hårt ansatta? Ja, absolut. På vilket sätt, ja? Nej, men såklart man känner pressen liksom och... vi vet vad vi vill. Vi vill ju lyckas i Europa, och när vi inte gör det så det betyder det oerhört mycket för klubben. Så att, det har varit, som jag sa innan, det har varit tufft. Det är ju ett EM som du har varit med om tidigare och sådär. Jag pratade lite med lite andra spelare här om vad du känner att du tar med dig för erfarenheter från det förra mästerskapet in i det här som du tror du kommer att nytta av. Nej, men det är väl framförallt öppningsmatchen tycker jag. Det kanske var lite passiva. Mot Ukraina senast. Ja, precis. Kanske ja, lite mer att vi skulle spela enkelt och simpelt de första, och då kan det vara svårt att komma in i matchen sen. Utan jag vill väl mer att vi gör uppträdet som vi gjorde mot Danmark här hemma på Friends. Liksom att visa från start att vi vill vinna matchen och gå för 3 poäng. Så att, det är väl det. Är det väldigt mycket som för dig var väldigt mycket större och annorlunda i det här mästerskapet än du hade förväntat dig? I Ukraina, tycker du? Jag kommer inte riktigt ihåg. Klart att det blir speciellt också när man möter världsnationen i första matchen. Liksom det är såklart att publiken är på deras sida och allt sådär. Så att man kanske blir lite passiv där också. Det vet jag inte. Men vi får se. Jag menar, känslan är bra just nu och liksom ser fram emot den första matchen med mycket svenska fans, att det blir bra. Hur kommer du lägga upp det här nu då? Det är som en lång väg fram och sen så förhoppningsvis en lång väg där och så. Det är inte mycket vila för det. Nej, det blir inte. Nej, men det är såklart att man har haft det hem i bakhuvudet egentligen sen Danmarksmatchen. Så att, det blir kul att det startar nu liksom och full fokus under de här veckorna. Sett till EM-truppen då som är uttagen, så är du ju den enda, ska jag säga, som spelar högerback normalt som är uttagen. Vad tänkte du när du såg det och hur har du funderat kring det? Nej, men så väl. Det är inte första gången heller när man tyckte en landslagstrupp att man är en renodlad högerbacken. Vi vet att det finns några som kan spela högerback också som är i truppen. Så att Granen till exempel. Ja, det var ett tag sedan då. Ja, precis. Nej, men såklart att Erik kanske ville ha några fler spelare på mittfältet än på backsidan, och då får man köpa det. Ja, men du måste ändå känna att det är som ett starkt förtroende du får. Ja, men absolut. Jag har alltid känt att ett starkt förtroende, så att det känns bra. Tack.